Alltså Hailey, fin snuttebild du har. Ja, snuttisen. Innan Gothenburg Horror Show så sa vi såhär, nej men vi ska inte handla. Vi ska inte köpa någonting. Jag gjorde inte det heller. Nu har vi glömt en sak. Mina stöpper. Ja, jag hämtar dem. Snuttis. Den här har levt för mig sedan jag föddes. Den är i två delar. Här har vi en del. Och den andra delen, den tror jag typ ligger i Ingetorpsjön eller något. Nej. Jo, den gör det. Alltså. För jag tog med mig den dit och sen tog jag med mig den hem. Nej. Oj. Jag gör så här för jag går ut med dem igen. Men en av sakerna som Hailey faktiskt unnade sig och köpte på mässan var ett par ridstövlar från Palanti. Och de satt ju så bra. Perfekt i foten och perfekt. Och den här modellen heter Dallas. Det finns något som heter Miami, men Dallas är förstärkt här. För det är ju en grej som ofta slits insidan av en stövel. Men helt simpla svarta ridstövlar. Tror du vad allt kostar? Palanti. Nej. Jag vet vad allt kostar. De här var väldigt dyra. Kan vi försöka? Jag tror inte vi kommer ihåg vad allting. Jo, jag kommer ihåg. Inte allt. Jo. Titta, de två kostade 6 och 2. De var jättedyra. Sen kan jag visa medan du går iväg. Men vänta lite. Ja, jag springer tillbaka med de här i alla fall ut. Men medans så köpte jag ett par jeans. Mamma får visa lite närmare sen. Det är bootcut jeans. Och så är de visa rumpan. Ja. Jag har redan visat dem. Aha. Med på. Så. Och de kostade 998. 995. 8. Ja, de såg ut så. Och så bootcut på dem. De fanns i lite olika varianter, men den här köpte även Chloe. I storlek 7 år. Vilken storlek är en ålder hade du? 16 år. 7 och 16 år. Jag skulle behöva förkorta, men det är så okej. Nej, det tycker jag inte. Jo, de är lite korta tror jag. Ja, korta möjligtvis, men inte... Ja. Ska jag men... köra till sak? Ja, vi ska göra en till sak. Jag tror vi ska göra en tumnagel bara. Så att vi gör någonting galet. Håller upp de här typ. Så. Snittis. Och så håller vi upp... Men vi håller upp lite grejer typ. Så här typ. Men jag tar och packar undan sak för sak så det blir, till slut så kommer vi vara tomt här. Så jeansen. Jag ska berätta, jag fick tre saker. Men vi har fått en del saker. Just det, vi kan börja med vad jag fick av Always Your Friend, schampot. Mm. Då fick jag inte schampot, utan jag fick en riktväska. Mm. Så är det inbroderat Always Professional Grooming. Och sen så här i, det här är ingen sponsor eller någonting, utan de bara frågade mig ifall jag ville. Och då fick jag två kedjegrimskaft som är perfekt läder. Att ha på tävling. Men det är ju inte äkta läder, utan det här är något... Men det är sådär, man kan spola vatten på det utan att det är äckligt. Superbra kvällsort liksom. Och så fick jag ta ett valfritt och då tog jag ett svart och ett brunt, bara för att det är liksom... Superfint. Och nu ska jag se exakt var det kommer ifrån så blir de lite glada. Biggerend Company. B och Company. Och det ser ut så. Och då säljer jag även hundsaker och så. Ja, Birger och Company heter de. Men de har hundhalsband och hundkoppel och då kedjegrimska. Och vanliga grimska faktiskt. Okej, sen så köpte jag till modell, till hennes kedja på hennes trends, en sån här sån här, som man har under, så det inte skaver. Den kostar, jag vet exakt vad den kostar. Ja, vänta lite, ska jag stoppa ner den. 169, så väldigt dyr. För en liten gummigrej. Men den här är jättebra, faktiskt. Superbra. Men det märker jag. Nej, men jag tror det. Jag gillar deras bettiv och det var från Acavallo. Nu fortsätter vi. Ja. Always Your Friend. Schampot fortfarande. Vet du, jag fick en ny hårborste. Ja, och den är lite special. Det är inte, alltså det är ingen hårborste, det är en manborste. Mm. Men den ser ut så. För Always Your Friend började ju med hundserie. Så det här är liksom likt en hundborste. Men jag har provat att borsta svansen och den är sjukt check. Mm. Väldigt, väldigt bra. Det är egentligen behöver vi kanske inte ha kvar lådan. Den kan vi hiva.
Pippi skonsamma hästskor. Ja, alltså de var också. Och detta måste jag visa riktigt noga. Titta. Stäng. Det är också från början så här hund. Den är så här asstretchiga. Mm. Och så kan de också så här dras och dras och dras imorgon. Ja, och det är lite mjöl på med. Alltså typ, du känner att de är lite... Smakar ju en sur från det sjukt nere. Nej. Men de är liksom skonsamma för de är så här puder på det. Puder. Ja. Powder. Powder. Den här. Sen köpte Hailey ett par nya Freeamps. Är inte junior. Utan grown-ups. Svarta. Istället för rosa. Inte rosa. Och Chloe gick tillbaka mina. Mm. Sen köpte jag till kortspö. De är faktiskt jättebra. Det kostade typ, vad kostade de? De kostade 1,7. 1,699. Jag tror att det kostade typ 100 spänn. 120, jag tror det var så här. Ja. 120, men det och det är bara för jag har ett sånt här. Men om ni och Chloe börjar tala samma klass sen kommer det bli lite jobbigt utan spöt kommer försvinna, allt kommer hem. Men sen kom till mamma. Mm. Så vi har köpt det till. Ja. Sen så fick jag utav en som är helt nya saker. Kastanje då har putsmedel. Som jag, som de säger själva då ska vara superbra. Det är svenskt tillverkat. Man säger ju alltid att så. Ja, man säger alltid. Man säger såhär, det här är asdåligt, här får du det. Nej. Men jag tycker det är kul att testa, för vi putsar ju som sagt väldigt, väldigt mycket. Mm. Och... Får jag lukta? Vi putsar väl visst jättemycket. Jag sa, det gör vi. Så vi fick putsmedel, och så fick vi tvättmedel. Som ska vara... Alltså jag känner att jag behöver lyfta upp den här. Och så! Och det här ska då vara väldigt, väldigt skonsamt. Och bra för miljön, men tuff mot smutsen. Nej, så det ska vi testa. Inte mattan. Nej, du går och lägg dig. Så det ska bli superkul och jättekul som sagt att få testa. Och putsmedel kan man aldrig få för mycket av. Nu började ändå ta på det här. Men jag kan ta lite snabbt för jag handlade lite på Maria Åkerberg. Just nu kan jag berätta vad vi fick på Agility då. Ja, Maria Åkerberg handlade såna små grejer. Men de har... Det är 4 för 99. Ja, men deras läppsirat är superbra. Och sen så köpte jag så här små... grejer. Väldigt käckt när man ska ut och resa. Och med det Åkerberg är faktiskt väldigt, väldigt bra. Tycker jag. Så. Nu är it's my turn. Now it's your turn. Okej, titta. Det här var från Agility då. Ja. Som vi vann. Mm. Det här var för dig. Coolt. Kan du ropa på rut, Robin? Här. Det är från Meiras chokladverkstad. Oh, just det. Alltså det här är så coolt. En choklad. Hästsko. Kolla här, jag ska stilla på visa den. Alltså, den ser verkligen ut som en hästsko. Kolla här, så. Men det är choklad. Alltså den luktar så tänk gott. Tänk inte. Jag vill typ bara äta. Tänk på. Inte. Kommer du ut så kommer jag att tappa ett kax. Det här vann jag och Benga. Åh. Fin. Så det är Stalpicello. Vad de vi var med. Ja, och sen så fick vi fortsätta med min påse. Ja. Grimska. Och det är så här, dragkampsgrimska typ. Dragkamp. Nej, men det är inte så dragkamp i skolan typ. Jaha, eller rep. Du menar att det är som heter rep. Ja. Dragkampsrep. Japp. Sen så fick vi en hästalmanacka. Stallboken. Vad skriver man i den? Men alltså man kan skriva lite vad man har tränat och vad man ska för tävlingar. Och okay. Jag vet att vi alltid förr när man var på, jag tycker att det är jättejobbig. Man kan få lite så här tips och man kan köpa, kolla här, såna här fina blocker, lite reklam i. Lite tips och råd här till exempel. Kan du träna på ett dressyrprogram? Absolut. Det är ju bara roligt. Och så kan man, ja... Lägga i lite skojiga saker. Läsa roliga saker och så. Ja, kolla här är såna lappar. Ring mig om min häst är orolig i släpet. Kan man titta den i rutan? Ja, okej. Okay. Det här är dåtidens almanackor. Men de är faktiskt väldigt kuliga. Nej. Jo. Den här
Alltså du attackerar alla som alltså den här saker, så. Är svinbra mot sår, skador, vad det än är. Sprayar på mig själv. Alla borde ha en sån här i sin akutlåda hemma. Alla. Den är svinbra. Kan man ju tycka. Men lite pokal. Den får vi sätta i vårt pokalskåp. Bam. Bam. Så bingen. Bam. Godis. Godis. Var det någonting mer? Ja, en gillisen. Oh, den lilla gillisen har sin bas från Öskrön. Nej, hon kommer bita av den och sätta den i halsen. Ja, det kommer jag. Ja, och sen så fick vi Hippofix. Ja, men det var ju om Hippofixen. Svinbra. Alltså, Chloe's är ju då, hennes påse ser ju också ut så då. Och det var ju samma saker i sig, det kanske inte behöver visa. Men det är väldigt, väldigt, väldigt snällt och väldigt kul att få vara med på den grejen. Aline, så fick en sån här. Ja, ett fint pannband. För Hailey har ju de här Devoy. Men så kände hon att hon ville ha något lite mer nättare. Och jag tyckte det var superfint. Och det här är från Kyro. Heter det väl, va? Jag tror det. Kyro Riding Gear. De är så checka för att du har dem såna här. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt checkt. Nu fortsätter tips, vi. Tips, tips, Friska leder, min sponsor. Mm. Och här fick vi. Jag vet inte ens. Har vi köpt eller? Nej, men, det här kan du ta, det är så tråkigt. Ja. Nej, den här Chloe köpt. Locket är sönder. Ja, men det var för att vi har ett lock hemma. Så vi bara byter till den, vi byter bara. Nej. Nej! Stop it! Alltså, den här salvan är också en sån salva man verkligen ska ha hemma i sitt lilla apotek till hästarna. Den är för läpparna, det är lite mindre. Det var det jag rört då. Var inte så kul att röra i den. Men väldigt, väldigt bra. Den är så waterproof, så den så här stänger in. Ja, den håller ut skit och sånt. Sen, den här påsen vill jag ha, har vi handlat från Always Your Friend. Mm. Och då är det deras, de här serien som heter Nutrition. Den har kollodialt silver i sig, vilket det har en väldigt effektiv. Ja, hon köpte juicy byxor. Nej, det är hennes juicy, hon bytte ju, hon köpte jeans. Ja. Så då är det en spray, en aktivatorspray med kollodialt silver i. Och så är det ett shampoo Nutrition med kollodialt silver, vilket gör att det läker fort om man till exempel har mugg eller sår eller andra hudproblem. Väldigt, väldigt, väldigt bra. Jag är så trött på den där ungen ibland. Vadå? Hon har köpt till Louise bebis. En apa. Ja. Fast det är ingen apa, det är en elefant. Våran granne ska få barn och då ville Chloe köpa en present till den. Jag tycker det var också väldigt generöst av henne att göra det. Ja, hon har köpt till och henne. Men om ni har varit på nej. Och just en sak kvar. Jag har köpt den lilla, man ska ha den stora. Ja, men vi har köpt så mycket godis som helst. Hästgodis. Kan jag få min godis? Mm. Men nej, jag vill ha choklad. Aha. Om ni har varit på hårshow eller på Eurohorse är det ju då. Jag har inte varit. Vad sa du? Nej. Får ni gärna kommentera vad ni har handlat, om ni har handlat något speciellt till era hästar eller hundar. First impression. Ja. Men det är mörk choklad. Vi gillar inte barn. Men jag ska veta hur vi äter upp den då. Mm. Vad tycker du om hårshow i år då? Bra. Mm. Väldigt. Mycket folk. Mm. Det och du blev sjuk. Ja. Jag bara, you suck, säger man ju när någon är dålig. Min sen. Mm. Men otroligt roligt i alla fall. Väldigt kul, men hål också. Det var länge sedan. Och jag måste säga så här, vi måste inte summa upp. För att vi har gjort en hål. För jag är så dålig. Släpp ut henne, Eli. Jo, men hon ville det. Stackars katt. Hon ville komma ut. Någon undrar vad Hailey gjorde, så bröt hon igen. Vad söt! Släpp ut katten nu. Hon ville gå ut. Nej, men så vill hon med mig. Hon vill hon inte. Hon sa så här, Hailey! Sa hon inte. Var med mig. Släpp ut henne nu, Hailey. Ja. Köp. Men nu rullar vi bandet. Jag tänker vi avslutar inte här nu. Ja, vem ska gå?
Det är inte roligt. Och så får jag upp allt här igen också. Snack. Men tack för att ni tittar på hålen. Så rullar vi vidare bandet, så blir det ändå lite mer videoaktigt nu. Stackars Robin ligger nu och sover, för han har varit och opererat ut en visdomstand. Ställa någon, de har dratt ut en tand. Nej, han har opererat, han har sytt i munnen. Så nu beger jag mig ner mot mamma och pappas lägenhet och ska hämta Chloe som har varit där och hängt. Alltså, hon kommer tycka att det här med lägenhet är så mysigt. Och det ska faktiskt bli spännande att se lite hur de har kommit i ordning. Jag tänkte att jag skulle filma lite. Så ni får en liten house tour. Eller apartment tour. Hej då, Hailey! Tänkte jag. Klockan är... Och jag bara, gud vad låter. 4:20 och jag var faktiskt uppe i skogen förut och kollade hur mycket träd som hade fallit när jag var, när det var sån storm. Alltså det har ju varit stormar i vinter. Men den stormen som kom i fredags är faktiskt bland det sjukaste jag varit med om sen typ Gudrun. För att det har fallit så mycket träd i skogen, riktigt stora rotvältor. Och det har också... men jag menar så helt galet. Grannens laggårdstak blåst av och ja, men verkligen kaos. Och jag tror inte att vi tappar någon takpanna, men ja, det har nog flygit en hel del lite här och där. Men det går mot vår, klockan är 24 och det är jätteljust och fint, vilket känns superhärligt. Och de enda som är inne just nu är egentligen Alina och Uffa. Och det är av den anledningen att Alina börjar skrapa. Och när hon går på grus, som hon gör nu när vi inte kan ha med gräshagarna, så skrapar hon liksom upp hela hoven och det är inte så bra. Så ja, de fick gå in. Jag gick ut och gick en lång promenad och sen fick de gå in. Men nu så kör vi ner till mamsen och papsen. Jag känner mig lite frusen. Jag måste också komma på vad vi ska äta för middag nu när Robin är nyopererad och sjuk. För han kan ju inte... laga mat som man alltid gör. Så att jag måste komma på vad vi ska äta. Och jag är så himla kluven på vad vi ska äta. För jag är ju inte den som lagar mat, så att säga. Om det är något jag borde öva på så är det fan att parkera. Jag är helt värdelös på att parkera. Och så står alltid lite snett. Men nu så är jag nere på KC. Eller nej, nere vid typ ICA Maxi i Kungen. För de bor i de här nybyggda lägenheterna. Så då kan man liksom parkera där en stund. Man får inte stå där hela tiden, men ja, man kan stå där en stund. Och så får man klicka på en knapp här nu och ringa upp. Så bor de näst högst upp i det här huset. Hej Chloe, kan du öppna? Hej då! Ja, nu har jag träffat en granne. Han var så trevlig. Han har bott här i 2 veckor. Jag tycker ändå det är kul. Man blir så här lycklig när man träffar trevliga människor. Men det är 7 våningar på huset och de bor på våning 6. Så... näst högst upp. Hej! Får man komma in eller? Ja. Ja, men det är så trevligt att träffa trevliga människor. Ja. Hallå, kan man se? Nej, men jag vill visa house tour. Ska du visa touren? Ja. Då kan du visa då. Okej. Okay. När man kommer in så ser man en stor hall. Mm. Med en liten spegel här. Mm. Sen ska man komma in på en liten toalett. Här. Är det morfars bajstoa? Ja. Mm. Här ute är ju väldigt spännande. Här är en liten stor... ett uterum. Uterum. Och där ser jag att mormor och morfar kan få plats med en bubbelpool. Ja. Sen så kommer man in. Oj, kolla, den var fin. Den är nyuppsatt. Ja. Och sen kommer man in här och då är det en liten byrå. Som vi ska ha hemma hos oss. Eller? Kan vi få hem hur vi har beställt? Och här har vi en liten tv. Men den var annars ganska bra där. Här har vi en liten tv. Ja, fast nu har vi köpt. Ja. Och så här sitter mormor. Den nya tvn kommer väl i morgon. Ja, den är inte ny. Och så här lite stolar, jättesköna. Ja. Och så här fin kruka. Här är köket, ja. Och sen så kan men bordet blev ju inte plåkigt där. Man kan ju inte bara göra det så stort. Det är för stort, tycker du inte det? Jo, men jag vill inte säga det. Nej, men det är fasken, det är svårt alltså hur man ska... Här är mina bäckar. Jag tänker så här att vi ska försöka att... undersöker hur man kan sälja bordet. Ja. Men behålla stolarna.
Så vill jag ha ett mindre bord, som typ... Mamma, den här är fri. Som... Hallå? Jessica och Mikael har... Men ett mindre bord, alltså 1,20. Och så kanske med en iläggsskiva också. Mm. I vitt och grått. Ja. Här har vi Sara. Ja, här inne är ett sovrum. Nej, visa inte det här. Nej, visar vi inte. Jag har inte sett det. Jag blundar. Och det får inte visa det här. Okej. Vad ska vi visa här? Vi ska filma inte dig då. Men jag... Och så tar man här till ett kallet. Ja. Här får de frosta glasen, Chloe. Annars så ser man ju raka vägen. Men jag ska ha en smart. Ja, det var ju smart. Vad är det här för någonting? Oj. Här är mormors giftringar. Ja, då får man vara rädda. Här är en liten tvättkorg. Här kan man, om man har barn kan man byta blöjor. Här är handfatet med lite grejer här i. Ja. Där är morfar. Och så kan han gå in här. Här är mormor och morfars rum. Jättemysigt. Med Emma-sängen. Emma-sängen, ja. Gud vad, den var jättefin här inne tycker jag. Och gardinerna blir bra också. Och här inne är det en speciell grej. De har lyft in en grej här inne. Oj, det var ju smart. Och så har man lite krämma. Kan man gömma sig här. Ja, var är Chloe någonstans? Tut. Men kuddarna var väldigt fina. Och sen kan man gå rakt in här till sen ska man gå rakt in. I ditt rum. Och så kan man så här släcka. Jag köpte ett litet nytt skrivbord. Det var väl jättebra. Och sen så kan man sitta här. När morfar sitter där så gjorde jag så här. Pillar du på han då? Vi får se. Kolla. Mormor sätter där en gång på stolen. Då sitter han där och jobbar. Då ville jag inte störa honom. Då gjorde jag så här. Busigt. Den här utsikten har jag inte tänkt på här. Nej, jätteliten utsikt. Kan du se ända till fotbollsplanen? Ja. Och ända till Kungälvsbron. Ja, fast det är på andra sidan. Ja. Det är Maxi där. Man kan nästan se till fästningen. Det kan man göra om man går ut i... På altanen. Nej. Och här nere så ser man en lekplats. Och så ser man oasen, badhuset och golfbanan. Eller minigolfbanan. Och där borta är kåsen. Där bakom. Ja. Kolla, Chloe var på bokrean. Vad är det här för något? Jag satte den lappen precis över namnet. Det var ju svårt att se vad det är för bok då. Hjärta av glas. Det känner jag igen. Och här var något också. Oh, I just want to be cool. Kul. Herregud, vad roligt. Tack. ASMR. Du är dålig på det där, mamma. Nu ska du gå och köpa glass till pappa. Och jag ska också få glass. Och middag mat. Ja. Vad blir det? Jag vet inte. Kolla här, brevlådan, hon skulle öppna brevlådan, så sa jag såhär, mamma ska inte öppna brevlådan, hon bara, och så blir hon där, blippa, så ser hon såhär. Och sen så kommer en människa här, och bara, alltså den här, och så mamma bara, hon bara, ja jag får inte upp det, hon bara, har du testat att blippa här? Och hon bara, nej, det är så bara. Öppnade sig då? Och så öppnade sig och hon bara, ja jag tänkte vad du håller på med, men alltså. Ja, ut. Oj, kolla Chloe, det är nästan ingen batteri. Alltså jag och Chloe, vi var så duktiga på att handla. Jag tänker att vi får handla imorgon också, så har vi en sån här blippare. Ja. Och så tar vi en vagn. Det var så smidigt. Men nu ska vi åka hem och ta hand om pappa. Vi har köpt massa glass, massa yoghurt, massa soppor. Massa bra saker för han att äta. Om han har svårt tänk att sova. Tänk om han hade varit själv. Ja. Han inte hade någon familj. Så du får åka och hallå. Ensam. Och Hailey var så duktig nu. Åh, hjälp. Och gick upp till stallet och fixade med hästarna.
Så vi kan åka direkt hem. Oj, kolla vad de kör, Chloe. Det är paragare, de ska ställa sig på Maxi-parkeringen. Ja. Eller Macidonken-parkeringen. Ja, alltså vi hade behövt tanka, men vi hinner inte det nu. För vi måste hem med glassen. Så vi får ställa bilen på elbilsladdan hemma. Så den laddar, så den är fullladdad till imorgon. Mm, det är skolan? Bra. Till skolan bara. Vill du hämta mig halv två då? Ja, jag ska försöka det. I promise you. Som alltid. Okej, nu ska vi prova någonting så ballt. Alltså jag hade typ ingen batteri på telefonen eller på kameran, så jag kunde inte filma så bra inne i det här mitt glas eller. Men vi ska alltså testa fiskköttbullar som också var glutenfria, och Chloe provsmakade dem och sa att de smakade precis som vanliga köttbullar. Så det ska bli superspännande. Det var rosa förpackning. Jag har slängt den nu. Men den ser ut så. Och då är det alltså fiskköttbullar. Ja. Det är från Sverige. Klimatcertifierat. Allt möjligt spännande. Ja. Den är från Sverige, alltihopa. Hela näringskedjan är från Sverige. Men väldigt spännande. Och den var som sagt glutenfri. Och det tycker jag var viktigt. Så tips. Vi köpte också en Cini, den rosa, som håller på att göra sig färdig. Och sen så blir det kokad potatis och så blir det hollandaisesås till. Tanken var först att vi skulle ha brunsås till, men jag tror ändå att hollandaisesås blir godare ihop med fisk. Fast Chloe vill ha brunsås. Ja, vi får grunna lite på det. Herregud vad nära det var att jag formaterade hela minneskortet i detta nu. Alltså det har hänt något sjukt konstigt. Jag ser att jag inte har avslutat vloggen från igår. Men alltså jag har fått typ nervkonstigt i min nacke. Vilket gör att det känns som huvudet ska ramla av. Det ska det inte. Jag kommer avsluta vloggen nu. Jag kommer också starta en ny vlogg. För att Hailey är hemma idag. Och hon är så sjuk. Hon har ju varit till och från krasslig, men klockan är alltså snart 10 på morgonen och hon sover fortfarande. Jag brinner och kollar till den 2 gånger och hon andas bra, men riktigt dålig. Men det kommer ni få se mer om i nästa video, får vi reda ut vad det kan vara för någonting. Men tack för att ni har tittat och tack för att ni finns, här på vår kanal. Klicka gärna en tumme upp så blir vi superglada, och om inte annat så ses vi snart igen. Puss på er. Thank you.